Den ensamheten är väldigt, väldigt stor när man förlorar sin man, sambo. Den är väldigt svår att hantera, faktiskt. Johannes var världens bästa pappa, var han verkligen. Han är inte alltid på grejer med barnen. Varje morgon så hade kaffet klart och små lappar innan han åkte till jobbet där han skrivit. Johannes var fullt frisk när han i november 2017 plötsligt började förändras. Han har haft ont i ryggen och så länge haft diskbråck, så vi trodde ju att det var det. Så tog vi kontakt med läkaren igen för att hon märkte att det var inte bara diskbråcken utan det var något annat. Han kunde, fick svårt att gå och började kissa ner sig. Och var väldigt trött. Sen eskalerade det bara väldigt, väldigt fort. Han låg som han hade epilepsi hela nätterna. Hela kroppen bara skaka. Och jag överdriver inte om vi åkte in på 2 månader 30 gånger. Och de tog inte emot oss för att sa att det var psykiskt allting. Att det stämde inte. Och han sa det själv. Jag tror att jag har ALS eller MS, och det trodde jag med. Men de hann aldrig få någon diagnos, för en dag i februari kommer Kristin hem med yngsta dotter Nelly. Nelly går in först. Hon ropar, var är pappa? Där han är väl, läser jag. Och då ser hon han och då skriker ju. Mamma, han hänger där. Då hänger han i trappan. Jag har försökt få ner han. Men jag lyckades inte. Change is gonna come.